Mitt namn är Sara. Jag är 38 år gammal och idag har jag ingenting. Jag sitter på en kall parkbänk. Träet är hårt och vått. Mina barn Leo och Mia sover bredvid mig. Deras små kroppar skakar i den kalla natten. Deras andning är ytlig. Jag lägger min kappa över dem, försöker täcka dem, men det räcker inte. Vinden skär genom min hud. För en månad sedan hade jag ett varmt hem, en säng, ett kök, en man och en framtid. Jag trodde aldrig att mitt liv skulle sluta så här. Jag ser på mina smutsiga händer. Huden är sprucken och naglarna svarta av smuts. Jag tittar på den tomma gatan. Ingen bil, inga människor, bara svagt ljus från gatlyktor. Jag frågar mig tyst hur jag hamnade här. Jag är trött och bruten, men jag kan inte sova. Vem skyddar mina barn om jag somnar? Jag växte upp ensam. Mina föräldrar dog när jag var liten. Jag hade inga syskon eller morföräldrar. I skolan var jag alltid flickan som satt ensam. Jag drömde om en riktig familj, en plats där jag hörde hemma. Sedan mötte jag Marcus. Han var charmig och snygg. Han lovade att ta hand om mig. Vi gifte oss. När Leo och Mia föddes trodde jag att livet var perfekt. Men människor förändras. Marcus blev avståndstagande, kom sent hem och luktade främmande parfym. Han såg mig inte längre och skrek att jag var tråkig. Sedan kom den värsta dagen. Det snöade i Stockholm och Marcus tog hem en vacker kvinna. Han sa att jag skulle packa mina saker och försvinna. Jag stod med Leo och Mia på trottoaren. Vi var ensamma i den kalla staden, utan familj eller vänner. Vi gick till busshållplatsen och jag räknade mina pengar. Jag hade lite sparat, inte mycket. Leo var hungrig och Mia frös. Jag ville trösta dem, men jag var desperat. Jag hittade ett billigt rum och gav hyresvärden mina sista pengar. Men när vi kom dit passade inte nyckeln. Jag knackade, men en främmande man sade att jag blivit lurad. Mina pengar var borta och den natten sov vi i en snabbmatsrestaurang. Nästa dag hade jag inga pengar, inget hem och ingen mat. Jag fick jobb som nattstädare, men lönen var låg. Varje natt lämnade jag Leo och Mia i ett motellrum medan jag arbetade. Jag var alltid hungrig. Jag köpte bröd till barnen och ljög att jag också hade ätit. Jag måste spara varje krona för att betala motellet. Herr Olsson, ägaren, var grym. En natt såg jag en gammal kvinna på en bänk. Hon skakade och bar tunna kläder. Jag kände denna kyla. Jag gav henne min röda yllesjal, det enda jag hade kvar från min mamma. Hon log tacksamt mot mig. Jag gick tillbaka till arbetet och frös, men mitt hjärta var varmare. Jag visste inte att det ögonblicket skulle förändra allt. Nästa morgon vaknade jag före soluppgången. Mina händer var domnade. Jag kände knappt rörelsen när jag strök bort hår från barnens ansikten. De hade båda mörka ringar under ögonen. Jag viskade tomma ord om hopp och ledde dem till ett soppkök som luktade nåd redan på håll. Vi stod länge i kön. Folk bakom oss svepte in sig i sina egna äländesrockar. Mia grät tyst tills jag lyfte upp henne. Leo var för stolt för att klaga, men hans mage knorrade högt och utan paus. Jag kramade hans lilla hand hårt. Inne, där det luktade brända lökar och våta jackor, fick vi 3 skålar soppa och uppvärmt vitt bröd. Jag såg på barnen när de åt hungrigt och tvingade fram ett leende fast jag smakade ingenting. Efter maten satte vi oss på golvet i hörnet. Jag försökte göra en plan. Jobbet som nattstädare räckte inte, det var tydligt. Jag måste hitta en lösning. Jag gick till socialkontoret med barnen in i ett kalt väntrum där alla stirrade tomt framför sig. Kvinnan bakom disken var vänlig, hennes leende var övat. Hon bad mig flera gånger ha tålamod medan hon bläddrade i papper, skrev och sprang till kopieringsmaskinen.
Jag berättade om Marcus, om lägenheten, om de stulna pengarna, om barnen. Hon nickade, antecknade, skrev. Till slut sa hon att kön till boenden var lång. Jag kunde försöka få en nattplats. Hon skrev en adress på en lapp och räckte den till mig. Jag ville fråga om det fanns hopp, men jag vågade inte. Tystnaden bland de väntande låg tung när vi gick ut. Vi gick till fots till natthemmet. Vägen var lång och Leo klagade över ont i benen. Jag hittade på en skattjakt och sa att en överraskning väntade vid målet. Han visste att det var en lögn, men han spelade med. Mia somnade till slut i min famn. Sent på eftermiddagen kom vi fram till ett lågt betonghus med förseglade fönster. 2 poliser stod utanför och granskade alla nya. Inne luktade det desinfektion och sovsalarna var fulla av fältsängar. En ung kvinna som hette Jenny visade oss till vårt hörn och pekade på duschar och toaletter. Jag märkte att det saknades lås på dörrarna och inget skydd mot de andra gästerna. Jag byggde en borg av tunna filtar för Leo och Mia. Jag höll mig vaken medan de sov för att vakta. Första morgonen fick jag ett samtal. Jag kände inte numret, men svarade ändå, för hopp gör allt lättare. I andra änden hördes en hes röst. Det var kvinnan från parkbänken som jag aldrig frågat om namn. Hon ville tacka mig och sade att hon låg på sjukhus. Någon hade sett när jag lade sjalen om henne och hjälpt henne. Hon kunde inte ge mig mycket nu, men kände någon som sökte hemhjälp. För första gången på veckor föll en ljusstråle i mörkret. Jag skrev adressen på baksidan av en reklamlapp, gick dit och huset var rent med en välskött trädgård. En äldre dam med snövitt hår och darrande fingrar öppnade dörren. Hon hette fru Bergqvist och sa att hon behövde hjälp med inköp, bad och medicin. Jag svarade ja direkt. Arbetet var inte svårt och efter varje pass gav hon mig en smörgås till barnen. Ibland stannade jag kvar och berättade om Leo och Mia. Jag talade om den förlorade lägenheten och ex-mannen som nu bodde på Östermalm med skönheten. Hon lyssnade som en mormor jag aldrig haft. En kväll tog jag med barnen till fru Bergqvist för första gången. Hon insisterade på att bjuda oss på middag. Det fanns soppa, helt annorlunda än den i soppköket, och fortfarande varmt bröd. Mia skrattade när fru Bergqvist vek en servett som en krona åt henne. Leo berättade om sin skattjakt och jag såg barnen lyckliga utan att det kändes fel. Till slut erbjöd fru Bergqvist oss sitt gästrum. Hon sade att 3 under samma tak var bättre än en parkbänk. Jag tvekade, men tröttheten slog stoltheten. Jag sade ja. De första nätterna sov Leo och Mia i mina armar som för att skydda oss. Efterhand vande jag mig vid det nya hemmet och det varma ljuset i hallen om kvällen. Jag började drömma igen. Inte om ett perfekt liv utan om att klara mig steg för steg, soppa för soppa. När jag ser på mina händer idag finns så sprickorna kvar. Men de påminner mig om att jag aldrig slutade kämpa. Och att mina barn aldrig, inte en enda dag, slutade tro på mig. På sommaren flyttade vi tillsammans till en liten gård vid stadens kant. Fru Bergqvist hade haft huset i evigheter, sa hon, men det var för stort. Vi hyrde övervåningen och hon insisterade på att vi var vänner, inte hyresgäster. Hon visade Leo hur man sköter grönsakslandet och Mia fick koka sylt med henne. Jag arbetade morgnar i en mataffär, eftermiddagar hos fru Bergqvist och kvällar fortfarande som städare. Pengarna räckte precis och barnen hade äntligen en trygg säng igen. Första dagen i det nya huset smög jag barfota genom det svala köket när solen låg lågt. 2. Jag klättrade upp på en pall för att ta kaffebönor ur skåpet. 3.
Jag såg ett litet foto av unga fru Bergqvist, gammaldags blus, händer i midjan, stolt men sorgsen blick. 4. Under fotot fanns en äldre man med rufsig frisyr och sned glasögon. 5. Senare frågade jag henne vem det var. 6. Min man, sa hon och skrattade torrt, och jag hörde plötsligt mitt eget liv i hennes röst. 7. På söndagar satt vi ofta på verandan och såg barnen springa runt äppelträdet. 8. Fru Bergqvist berättade om sitt liv i Berlin, om krig, flykt och hur hon kom till Stockholm. 9. Jag var för ung för nostalgi, men jag förstod plötsligt hur berättelser binds genom tiden. 10. De handlade om samma rädslor, samma hunger. 11. Ibland tänkte jag att hon valt mig för att hålla hennes förflutna levande och ge något till Leo och Mia. 12. I sensommar kom ett brev från Marcus. 13. Det var inte handskrivet utan utskrivet, hälsningen formell och nästan affärsmässig. 14. Han ville träffa Leo på hans födelsedag. 15. Han skickade en check och bad om möte på en restaurang på Östermalm. 16. Jag höll brevet och undrade om jag dög, inte fru längre, utan mamma, överlevare, givare av allt. 17. På natten låg jag vaken, undrade om jag hatade Marcus och insåg att jag inte gjorde det. 18. Jag hade ingen energi för hat eller någonting som inte gällde barnens överlevnad. 19. På Leos födelsedag åkte vi därför in till stan. 20. Jag tog fram de renaste kläderna vi hade och flätade Mias hår i 2 prydliga flätor. 21. I tåget tittade folk på oss som på en ofullständig familj, men deras blick rörde mig inte längre. 22. Restaurangen låg i en glashög byggnad med servettskulpturer och servitörer i frack, och Marcus kom sent med parfymkvinnan. 23. Hon hette Elin och bar en tight klänning. 24. Hon såg nervöst på Leo och Mia som om hon inte visste hur man pratar med barn. 25. Leo var blyg. Mia stirrade på Elin som på ett sällsynt djur i en djurpark. 26. Marcus talade om sitt nya jobb, om resor och planer. 27. Jag såg hur hans händer ryckte när han snurrade sitt glas. 28. Han frågade inte en enda gång hur vi hade levt sedan han försvann. 29. Han tycktes tro att jag skulle bli osynlig, men jag satt kvar med barnen och spruckna händer. 30. I slutet av måltiden räckte han Leo en dyr plasthelikopter. 31. Mia fick ett glittrande armband. 32. Sedan reste han sig som för att gå och frågade om jag någon gång behövde mer pengar. 33. Vi klarar oss, sa jag, som alltid. 34. Elin mumlade, så duktig, och jag visste inte om hon menade mig eller sig själv. 35. På hemvägen somnade barnen lutade mot varandras axlar och jag såg ut på billiga neonskyltar. 36. Jag tänkte på fru Bergqvist, på parkbänken och på nätterna utan skydd. 37. Jag mindes alla kvinnor i väntrummet, deras tomma blickar och ordlösa berättelser. 38. Kanske var jag nu en av dem. 39. Den natten lade jag barnen i deras sängar och gick tyst genom korridoren. 40. Jag kände doften av sylt och nybakat bröd och hörde en fågel sjunga för tidigt utanför. Jag tvingade mina trötta ben ner till köket igen. Fru Bergqvist satt vid bordet, rörde i sitt te och läste horoskopet i Dagens Nyheter. Hon pekade på kannan som om hon sa, sätt dig. Jag satte mig, vi teg en stund och bakom tystnaden låg frågor jag aldrig vågat ställa. Om hennes man, om åren i Berlin, om allt hon förlorat. Till slut sa hon, i slutet behåller man bara det bästa från varje plats. Hon log, ögonen blev blanka men ryggen var rak. Jag förstod inte varje ord, men jag förstod meningen. Jag var fortfarande trött, fortfarande hungrig, fortfarande full av rädsla. Men jag var inte längre ensam. Den natten såg jag på mina händer. Sprickorna höll sakta på att läka. Jag visste att kylan hade ett namn och ljuset också. På morgonen skulle jag väcka barnen, göra frukost och säga att mamma aldrig ger upp. Jag stod kvar på det kalla köksgolvet när fru Bergqvist kikade på mina fötter och fnissade.
Jag förstod inget först tills jag tittade ner. Min högra stortå stack genom den tunna bomullstrumpan. Ett litet hål, men ändå ett hål. Jag skrattade och vi skrattade båda som två flickor. Hon sa, du behöver nya strumpor. Bra kvinnor känns igen på slitna sulor. Det kändes som en komplimang faktiskt. Nästa morgon stapplade jag med Leo och Mia genom vått gräs till brevlådan. Mellan räkningarna låg ett litet, välfyllt kuvert. Ingen avsändare, ingen frimärke, som om en ande lagt det där. Inuti fanns kuponger för mataffär, apotek och frisör och på en lapp stod för nästa etapp, E. Jag svor tyst. Om det var ett skämt var det ett smart skämt och det luktade fru Bergqvist. Jag tog kupongerna och gick med barnen in till byn. Vid vilan berättade jag för Mia att kuvertet kom från en god fe. Hon fnittrade och frågade om fen var röd eller blå. En med grått hår och varma händer, sa jag, och vi var eniga. Ingen fe slår fru Bergqvist. På hösten började jag en nätkurs på kvällarna. När barnen sov och huset var tyst satt jag vid det gamla köksbordet, bland kaffefläckar och sylt. Kursen hette Grundläggande bokföring. Jag förstod lite, först nästan inget, men jag skrev av allt, övade och frågade i chatten. Jag kände mig dum, men fortsatte. Efter 3 veckor mejlade läraren. Du är disciplinerad, ge inte upp människor som du hittar sin väg. För första gången smakade jag stolthet, inte sött utan salt med en aning bitterhet. En kväll i slutet av november ringde det på dörren medan jag lyfte upp Mia ur badet. Hon luktade tvål och hennes blöta hår låg som tång över pannan. Utanför stod en man med vårdat skägg, grå rock och portfölj. Jag kände igen honom från fönstret i soppköket, från långt tillbaka. Han presenterade sig som socialsekreterare. Vi stod tysta 1 minut i dörröppningen. Sedan sa han, man hör gott om er, fru. Och han stannade, osäker på mitt efternamn. Jag hjälpte honom och han log generat. Han gav mig papper, pekade på en rad och sade att jag åtminstone borde söka studiestöd. Jag lade Mia i sängen och satte mig sedan med te och papper vid köksbordet. Jag läste och läste, förstod hälften och skrev ändå ner allt jag kom på. Jag mindes tiden då jag gick mellan kontoren i Stockholm där nickningar och leenden bara var masker. Men den här gången kändes det annorlunda. Kanske för att jag nu visste vad jag ville. Eller för att jag för första gången i livet verkligen var redo att ta emot hjälp. De första snöflingorna kom tidigt i år. En morgon gick barnen sömnigt i hallen. Vi tittade ut och världen var helt vit. Det såg ut som om snön dolde allt kaos. I vardagsrummet sträckte fru Bergqvist ut armarna som för att krama snön. Hon sade att snö är som en andra chans för naturen. Leo frågade om människor också får nya chanser. Jag ville svara, men hon hann före. Varje dag, min pojke. Varje dag är ny. Vintern var hård, men vi klarade oss. Jag arbetade, studerade och skrev ansökningar. Samtidigt ritade Mia allt oftare på köksväggen med kritor. Det här är vårt hem, sade hon stolt och jag kunde inte skälla. Leo kom hem med ett diplom från skolan. Klassens bästa vän. Jag grät när jag läste det. Leo rullade med ögonen. Mamma, det är bara papper. För mig kändes det som en seger jag aldrig sökt. På våren så ringde jag på en dörr i city. Ingen parkbänk, inget motell längre. Jag hade intervju för ett kontorsjobb. Reception, bokningar, telefonsamtal. Jag bar en lånad kavajfest med säkerhetsnålar vid axlarna. Tyget kliade, men jag höll ryggen rak. Kvinnan som öppnade var ung och elegant, med doft av mynta och frågor. Hon granskade mig noga och frågade om hål i CVT, om barnen, om min engelska. Jag ljög inte och jag vek inte undan.
Till sist sade hon att jag var annorlunda än de andra. Jag visste inte om det var bra eller dåligt. 3 dagar senare så ringde hon och sa att jobbet var mitt. Jag sprang med mobilen genom trädgården till äppelträdet där barnen byggde en gunga och ropade nyheten. De förstod inte ordet jobb, men de hoppade av glädje och det räckte. Den kvällen satt vi i köket igen och jag gjorde varm choklad till alla. Jag rörde långsamt med skeden medan jag berättade för fru Bergqvist. Hon log med slutna läppar och sa, jag visste det. Sedan tog hon fram en flaska cider som hon sparat för goda tider. Senare, ensam i mitt rum, hörde jag vinden bära äppelblom in genom fönstret. Jag tänkte, jag hade klarat det, inte allt, men något. Natten kändes inte längre lika kall som förr. Under de nästa veckorna kom små segrar. Mia lärde sig cykla trehjuling utan att snubbla. Leo tog med en flicka hem för att leka. Jag fyllde i en skattedeklaration utan att må illa. När Marcus skickade ett kort meddelande om barnen svarade jag artigt men kort. Jag tänkte inte längre på honom utan på Leo, på Mia och på fru Bergqvist. Jag såg köksbordet under äppelgrenarna och de nya blommiga strumporna hon gav mig. Ibland såg jag mig i spegeln och räknade sprickorna i mina händer. Sprickorna försvann aldrig helt, men de påminde mig nu om det jag håller fast vid. För mig, för barnen, för alla som förtjänar en ny